Ja, det här, goda vänner, är någonting alldeles otroligt som vi ska få vara med om. Vi har blivit inbjudna till att medverka bakom kulisserna på fenomenala kulturprogrammet Studio Bobo. Ja, det här är så enastående så att jag fattar inte att jag är här. Jag måste styrka mig med en slurk konjak av finaste märke. Är Bobo framträder? Det är min telefon. Bobo framträder är helt osminkad. Han liksom, det är så där han ser ut när han inte har iklätt sig rollen av programledare. Alltså det här är så makalöst, förstår ni, för att själva studion nu kan vi så här, men nu måste vi välja, är inhyst i en, vad läser Bobo just nu? Flyttlåda. Bobo läser upp och ner. Han läser någonting, vad står det? Mushrooms and Mankind. Han läser Deritas apoteket. Ja, ni ser, The Psychedelic Experience. Ja, det här är inte klokt. Bara högkulturellt här, uskoaktuellt. Och här, Bobo framträder igen. Ja, det här är så, det här är så makalöst. Här har ni ser, ja, jag ser inte. Studion, vi närmar oss. Hörru, Bobo, skärp dig nu. Nu får du sluta spexa. Alltså, nu ska vi titta in här i studion, i själva liksom där allting utspelar sig. Ja, ni känner säkert igen en del av kulisserna. Ja, här ser vi till exempel den intressanta folieväggen. Här är det jag som bestämmer över min studio. Självklart, Bobo, självklart. Här har vi Bobos hela mattan, själva allting. Där har vi fåtöljen som man brukar framträda i, tapeten. Den här tapeten, goda vänner, den kan ni köpa här, utskriven i A4-format. Den kostar 2500 kronor för den här stycket. Ja, det är helt otroligt. Det här är så otroligt. Och här, mina vänner, sitter alltså själva kameran. Ja, det är fantastiskt. Bobo, där sitter han. Han filmas. Ja, det är så fantastiskt. Jag har aldrig sett något liknande. Som sagt, vi är med. Tystnad! Kan vi sätta på Bobo nu så ska Bobo säga något? Ja, tystnad, tagning, tystnad. Shh, kameran går. Knäpp på kameran. Kan jag bara trycka på den? Nej, jag tror att du måste sätta över den på filmning. Filmning, ja, och det gör jag. Ja, vad gör jag det? Någonstans. Liksom... Trycker jag där uppe på den där kameran där? Eller trycker jag på kameran där? Ulrika... Nej, nu tog jag ett kort. Ja, nu tog du ett kort. Där då? Ulrika, sätt över den. Nej, det gjorde jag inte. Den där drar man över. Den där lilla. Den drar man uppåt. Okej, nu är det på filmning. Okej, tystnad. Okej. Tystnad. Tagning. Ja. Kameran går. Det finns bara en typ av glädje. Och det är skaparglädje. Och så finns det sex och droger. Va? Vad var det där? Nej, nu får vi ta om alltihopa. Ja, det här är så ytterligt spännande, goda vänner. Oj. Okej. Okej. Ska vi ta om det då? Ja, det tar vi om. Tystnad. Tagning. Kameran går. Det finns bara en typ av glädje. Skapa glädje. Och sen finns det sex och droger. Det var allt för ikväll. God natt. Kan vi kolla? Vi kollar först.